Vänta, Erik. Egon! Du stannar här. Vi vill gärna vara där borta. Det är farligt. Men. Du vill hoppa upp i den här. Det är inga herrar. Ja, jag lägger på. Jag med mig. Nej, nej. Nej, jag såg inte det. Gör du allvarligt? Ja. Blir de inte rädda då att du kommer? Ja. Kul, kvinnor! Ja, det ser härligt ut. Vi säger så. Här är här. Nu ska vi landa. Oj. Störtar du eller? Varför landar du inte här? Där. Vi ska landa där borta.